ça m'a l'air d'un peu con. TV-kindermordaren är Simon Kindberg. Eller sjöstation. X10 har tagits ur trafik. Bara. Ett, två. Man ser inte. Ingen övervakningskamera ser jag här inte. Big damp. Och nu är den andra hissen. Och sen TV-kinder moderniserad Schindler. Gissa en torr den där inne. Jäklar! De är lite läskiga verkligen. That's it.